Tjena Max Nyman och välkomna till lite extra Roblox. Det är fortfarande i Restaurant Tycoon. Och jag har Danne med mig. Ja. Så jag sitter och håller på att knaffa godis. Snart. Ja, snart. Ja, vi bara fortsätter det. Så jag försöker fortfarande få bort de här gästerna. Jag har stängt restaurangen. Försökt få dem att lämna. Men jag tror inte de kommer lyda. Alla andra lyder ju liksom. De går ju härifrån. Men de sitter fortfarande kvar. Och jag vill inte kicka everybody out för att då kommer jag inte tjäna någonting bara. Då har jag gett dem gratis mat hela livet. Mm. I princip. Nu är det bara de och några andra kvar. Jag har 1000 spänn så jag kan fortfarande överleva ett bra tag. Så länge jag inte köper massa grejer. Ja, just det. Jag har inte suttit på låtarna. Här. Entire playlist. Wow. Värsta mysigt. Synd att restaurangen är stängd. Men betalar jag för mina workers även om restaurangen är stängd? Det måste jag. Åh, jag kan uppgradera min nästa chef. Jag har 3 kockar nu. Då gör det. Jag har 2 kockar. Mm. Hur mår du? 3. 3? Jag har en som står vid en grill också. Jag provade det. Jag vet inte hur bra det är med en grill. Åh. Nej men grillen gör ingen skillnad tror jag inte. Jag tror det bara är tema. Ja det kanske det är. För att du köpte den där på ovenvärningen. Vad sa du? På ovenvärningen. Ja, ja, okay. Jag vet inte varför jag fick värsta dialekten. Så nu alla mina gubblar upplever det. Gubblar. Alla gubblar det. Ja. Ja du. Kolla vilka som är de enda som är kvar i restaurangen. Ska vi droppa sällskapet i någonting? De vill fortfarande ha mat. Ja. Någonting som hänt på min restaurang är att inga par går hit längre. Det är bara fullsatta bord. Kolla, däremot ganska mycket fullsatta bord. Det är inte en enda jäkla par middag här. Nej, jag tar kickar everyone out. Ja, och då försvann de. Försvann ingenting på dem. Ja, men för när du gjorde kick everyone out också försvann då alla pengar och allting från alltså allting du äger. Nej. Nej. Kick out alla kunder ploppar bort. Men det är bara kunderna som försvinner, inte dina anställda. Ja, exakt. Ja, vad bra. Jag tänkte att kick everyone out var att då du ger alla sparken också. Ja, det hade ju varit dåligt. Det har varit jävligt dåligt. Okej, nu kan jag öppna restaurangen igen. Oh shit. Nu kommer folk här. Okej då. Ja, lite mer design tror jag vi behöver. Vi drar till IKEA. Jag ska också dra till IKEA. Det här ser ganska mysigt ut nästan. Visst. Jag behöver någon finish här borta. Någonting som kan gå över hela. Köpa lite ballonger och sånt där. Köpa alla möjliga. Man köper helt enkelt alla möbler som man kan tänka sig just nu. Ja. Jag ska dra till IKEA också. Gör det. IKEA, verkligen. Ja, det är, man fattar att det ska ju föreställa IKEA. Ja. Alltså det, man verkligen säger ju IKEA bara för att så de har stavat det. Ja. Okej, vad fan var det jag började? Just man kan köpa en TV om man vill också. Jag behöver såna här bord. Några stycken. Vi kör 3 stycken. Och då behöver vi mycket mer sådana stolar. Bara med. Men det här, buy buckets, create kids meal and attract children to the restaurant. Ja. Oh. Vad sa du att det var sådana? Okej. Okay. Hinkar. Hinkar, gärna. Det är fan någonting. Ja, det är leksakshink. Man kan köpa sig leksakshinkar. Ah. Jag köper en fidget spinner låda. Och en... en toy bucket. Så ja. Det här kanske kommer lösa lite problem. Man får, det gäller att se till att läsa vad det står. Är det här? Finns ju skitmycket att köpa till designen. Jaha.
enormt mycket saker. Build. Vänta, de här är så vi ska. Ja, den där måste bort. Fan vad det är. Man kan ju sälja varor också. Kan jag liksom, saker jag råkar köpa, kan jag sälja dem liksom? Det borde det vara. Jag vet inte. Köpte inte jag den andra nu? Kanske jag gjorde. Nej, jag köpte de tre och ingen sån. Fan alltså. Jag behöver akvarium också. Jag glömde också. För de ska ju bort och ska vara akvarium resten. Yes, finish. Okej, till IKEA. Tre sådana här, va? En, två, tre. Jag har inte råd med så jävla mycket. Jag tror inte ett akvarium är ens har råd med. Och skit är det så länge. Min borde ha jättemycket design nu, var det med? Ja, design 4,2. Mm. Min design är 3,7. Ja, oh, jävlar, det är ännu mer design. Ja, däremot, vad har du för rating? Det vet jag faktiskt inte. Min rating är 4,1 nu. Jävlar. Det är ganska bra, jag ska göra lite snyggare där inne också. Kolla vad trevligt det ser ut här nu. Mm. Okay, build. Där det. Kolla här vad trevligt det ser ut. Och så bara, kolla här, jämför med, här sitter alla. Alltså. Ja. Inte en person sitter där sen. Men kan de inte sitta där? Jo. Ja, det sitter faktiskt några där nu. Nästan alla sitter på den sen. Jag behöver lite pengar. Kan inte folk ge mig mer pengar? Tjänar jag mycket på den här drive-thruen? Eller känns jag inte tjäna någonting? Jag har... min rating är 3,7. Ja, okej. Okay. Så. Nu är det väldigt fint i restaurangen här. Mm. Och jag har pengar. Jäklar vad pengar man kan kollekta. Ja, jag kommer över till dig nu. Jag kommer in i min kaosrestaurang. Det är väldigt lite folk här just nu för att jag... Finns pengar ute? Ja, jag vet, det är pengar, jag har pengar överallt så det är tomt här just nu. Åh jävlar. Ja, det här är alla olika bord och alla olika... Ja, det finns ingen struktur överhuvudtaget. Men det är fan mycket bord ändå. Ja, ganska mycket. Kolla, nu kommer folk hit med sina barn för att jag la såna här fidget spinner hinkar. Ja, kom, de hit med sina barn? Ja. Här, sitter små barn här nu. Ser du? Ja! Oh! Jävla frillan är över ögonen. Det är de här hinkarna här som lockar. Är det bara dem? Ja, det står så när man köper dem att de lockar barn till restaurangen. Hur mycket kostar de? 100 spänn each. Åh, oh, fan 100 spänn, det är fan dyrt för barnet. Alltså. Det är inte så dyrt. 100 spänn är väl ganska dyrt? Nah. Fan, jag har 33 spänn i utgifter varannan minut. Jag har 16. Ja. Men det är inte mycket klagomål på så här. Nej. Sånt. Jäklar vad lite folk jag har. Okay, måste jag fixa det här själv? Vad fan är mina waiters? Någonstans? Här är en. Ja, där är en annan. Okay. Alltså, det kan inte vara något fel på mina waitresses. Här ute kan ni sitta.
Alltså, frågan är om det kan vara strukturen som gör att folk inte vill vara här. Att de inte kom fram längre. Ja, för mig är det väldigt alltså, rymligt här. Fram gör de. Men vänta, jag ska räkna lite här. 7, 8, 9. Ja. 9. Alltså jag måste nog anställa en till, alltså, till waitress. Alltså. Jag ska räkna många du har jämfört med hur många jag har. Jag har typ 16-17 stycken. Du har, här ute sitter det 8. Jävlar! De många fler jag har. Har jag? Bo, eller stolar med det? Nej, gäster. What? Alltså, du har typ dubbelt så många gäster som jag har. Folk sitter här som... Det måste vara strukturen. Ja, det kanske är det. Det fan. Jag har ju försökt börja jobba på strukturen här nu. Jag kanske ska göra det också då. Så vi säger, jag ska till IKEA. Då måste man ta bort allting där inne va? Fast det kan man göra, det är inget liksom. Ja, det är inte jättefarligt att ta bort lite. Men du måste vänta till de går ifrån bordet. Det är det jobbigaste. Jag ska köpa lite hinkar och tv-apparater och akvarium. Akvarium först. 2 stycken sådana. Sen behöver vi tv-apparater. Just det. Hur mycket kostar en sån? Kostar 40. Ja, men då köper vi 2 sådana så. Och sen 2 hinkar. Nej, en hink får det räcka då. Vad är det här? Toy bucket, games, consoles, plushies, toy planes, toy cars, fidget spinners. Ja, men fidget spinners inne, det måste de ha. Vad fan är båt bra för? Om de vill segla ifrån. Vad är det här? Hats då? Sombrero bara. 4. Ja. Okej. Okay. I och för sig, nu har jag fan fått mycket gäster här. Kanske bara var en tillfällighet då. Kan det ha varit. Okej, okay, nu ska vi sätta ut sådana här grejer. Jag känner, det känns som att det börjar lagga för mig så mycket grejer så tror jag. Det är inte bra om det börjar lagga. Om för mycket gäster laggar spelar liksom. Ja, oh, det var den. Okay. Det är lite konstigt dock att... För du har mycket... Du har fler gäster i förhållande till hur många platser du har. Dina uteserveringar är proppfulla. Och ditt långbord här är också helt proppfullt. Ja, de här sidan hatar de tydligen. Ja, alltså, om du kommer över till mig så får du se hur det ser ut. Hur glest det är. Det ser inte bra ut. Alltså. För det första, här ute sitter ingen. Nej. Och om du kommer in här, du ser ju hur glest det är. Jävlar. Jävlar, här musiken är ganska god. Ja, det är nice stämning här inne, men det är ingen här. Alla har du en curved tv? Ja, just det. Jävlar vad curved det är. Alltså. Jag tänkte att en tv skulle kunna locka fram gästerna lite grann. Och jag vill heller inte göra om allting här, för jag har ju placerat upp skitmycket saker. Det är typ free wifi och allting här. Men så det enda du har försökt free wifi. Ja, men du har ju försökt liksom proppa in så mycket lockande grejer som möjligt. Ja, typ. Men vad är det? Vi måste skräp här. Jag vet inte fan. Jag tänkte inte att struktur skulle spela någon roll riktigt för det här spelet. Jag tänkte inte att det var så pass smart. Nej, jag tänkte inte heller. Jag vet inte om det ens är det. Nej, jag vet inte heller om det är det ens. Eller att du typ har finare möbler än vad jag har. Kan det vara det? Ingen aning. Möblerna attraherar mer. Eller har du... Är det här dyra möbler du har? De här stolarna? Nej, jag har inte jättedyra möbler. Jag har nog det billigaste. Ja, nu blir ditt långbord lite glest här. Ja. Men de här är helt bra. Men ja, jag plockar precis pengar från de två. Så. Men jag ska lägga en tunna där. Locka barn. Ja. Lägger man tunna bara mitt där. Ja, jag tjänar 19 kronor från drive-thru. Jag har packat det. Jag behöver någonting snyggt där och jag tycker inte det här är snyggt nog. Alltså, det står en hela waitress utanför mitt hus. Gå in, jobba. Det här är varför min restaurang går dåligt. För att mina kunder gör ingenting. Eller mina anställda bara står och röker. Alltså.
Jag har köpt en till waitress för det. Okej, men om man tar bort sina bord, får man behålla dem då? Ja, det får man. Och om man tar bort sin kock så här, kan man plocka ut honom igen då? Så här. Jag måste ta bort mitt kök också. Exakt, du måste fira dem. Om du... Nej, då måste vi betala för dem igen då. Nej, alltså du måste fira dem om de ska försvinna. Ja, det, jag vill och det gör du inte. Byta arbetsplats, för jag kommer ta bort deras disk och flytta den på till ett ny plats då. Ja, men exakt. Jag tar lägger ut grejer här nu bara för att jag ska sälja det. Ja. För jag hatar hela mitt inventory fullt av grejer. De behöver inte sälja. De kommer också behöva. De här kommer också behöva. Den kan vi sälja. Så, nu har jag bara såna grejer. Och så remove, klickar vi på sell furniture. Och jävla mycket pengar har fått tillbaka det. Mm. Jävlar, jag tjänar flera tusen på detta. Så, jag tjänar fan 500... Nej, jag har 500 spänn. Och jag har ganska mycket cash nu. Oj, finish. Jag med. Folk är jätteglada med min restaurang nu. Ja. Det är jävligt gött för att jag har legat på det down low jävligt länge. Ja. Det var allt möjligt, barn allting. Kolla, skit coola ungar som är här. Och frillan liksom. Ja. Jag ska gå lite grann till någon annans restaurang och se hur det ser ut där inne. Se om det är någon skillnad. Ja, just det. Andra är ju med också. Ja. Det slutade lagga nu faktiskt. Jag undrar om det var någon som hade en jättetung restaurang. Kanske. Som här är en annan snubbe. Hacking Pro, han är 2,9. Han har... Han har ett pyttebord. Han har två långa små bord där. Ja. Ja, det är ganska fullt här. Det här kan vi inte ens komma förbi liksom. Nej. Till milkshake. Ja. Men de här står mot kanten. Det är ganska snyggt faktiskt. Mina gör inte det faktiskt. Utan mina gör inte heller. De står liksom mot de som är där. Jag älskar att man lagar mat i samma rum som... Ja, exakt. Men det finns ju massa av skärmare. Ja. Finns ju. Så det är faktiskt ganska coolt. Ja, det ligger pengar här på. Vad cashar man in efteråt? Det ligger mängder av pengar här bara. Kolla hur mycket det ligger här. Hur mycket ligger det? Jag kan bara se massa siffror liksom. Ja, det var en... Det var nästan 1000 spänn. Typ. Nej, 500 tror jag. Min är 7,7. Eller, min service är jättelåg fortfarande. Service? Ja. Jag har fan 3 stycken waiters nu. Det borde gå skitsnabbt. Ja, jag talar fler waiters då inte. Men hur kan man göra det annars snabbare? Jag har ju hur mycket som helst. För det kan ju inte vara chefsen, men. De lagar fan 12 dishes i minuten. Mm. Ja. Vi kör en till waitress. Det är nice. Det är dyrare cash för. Min speedservice är på 4 nu. 4-5. Ja. Men det blir där desto mer bord man har så långt som det går. Ja. Alltså. Jag tror det är dags för nästa rad av bord här nu. Alltså, jag har hela tiden typ 22 gäster. Det kanske inte är så jävla liten. Det kanske bara ser glest ut eftersom jag har så jävla mycket bord. Ja, kanske. Nu frågan, ska man lämna ett sånt mellanrum eller ska man lämna ett litet mellanrum? Jag tror ett litet mellanrum är bättre. Vi kan ta bort det här bordet då, för här sitter ju aldrig någon. Då ska vi gå till Ikea. För jag tänkte köpa en ny bar. Mm. Vi kanske lockar med nya barer. Kanske. Det här är den det har nu, jag behöver mer bord. Då drar vi till Ikea. Soft drinks bar. Så. Nya såna här bord. Purchase. Och sen såna här stolar. Behövs 8 stycken. Så. Sen behöver jag en sån här fin jävel. En sån bara. Behöver jag någonting mer? Nej, det är det. Drar vi tillbaka.
La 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 la. Just den här tycoonen var helt okej att bygga på faktiskt. Vad säger du? Just den här tycoonen var ganska nice att bygga på faktiskt. Mm, det var jävligt kul visst. Men om, speciellt om man märker att det gör skillnad. Ja. Om det inte gör någon skillnad då är det inte lika kul att bygga visst. Nej. Så där. Nu har jag fint uppsatt här. Jag gillar att liksom i här så ska man inte gå, då finns det ett växter där liksom. Men på ställen där man kan gå eller det är onödigt att ha någonting annat, så finns det inte. Oj, finish. Jag hade velat ha någon som kunde automatiskt ta upp pengarna för mig, men... Ja, det ibland kan man ju glömma av att ta upp pengarna liksom. Nu kan jag börja ta bort de här borden. Oops. Glöm alltid av det att klicka bort den hela rutan innan jag tar pengar. Kan de här snubbarna dra nu? Jag ska faktiskt bygga ju. Aha. Kan dra till Ikea så länge jag köper grejer. Nej, jag råkar klicka på teleportera knapp. Workers barista. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oj. Ja, jag skitsamma. Och så fler såna bord. Men såna bord har jag då. Vi ska köpa såna här plantor. Några stycken. 4 stycken. Sen lite tv-apparater. Vi behöver såna här tv-apparater. 3 stycken. Och sen behöver vi 3 akvarium. Det blir dyrt detta alltså. Så kollar vi hur mycket växter vi bör. Tänk inte slösa med växter. Jävlar, folk är nöjda med min restaurang alltså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Nu har jag 31 gäster. Det är ganska bra. Det borde vara jävla bra. Ska jag räkna vad du har just nu? Så jag jämför lite. 3 här ute. 6, 7, 8, 9. Just nu har jag fler, men du kanske precis har cashat också. Ja, cashat. Inte precis, men... Kanske bara är så här flugat att det går. Jag vet inte. Känns så. Däremot, jag har lagt ut några 6 stycken såna hinkar ute. Har du? Ja. Det är inte klokt. Det är fan för mycket alltså. Miljarder med hinkar. Världens mest najsigaste musik när man kommer in nu. Jag kan ta bort de här borden. Så. Mm, nu går min rating upp lite grann här. Ja. Entertainment är snart på högsta nivån. Oh, det är ju skitbra. Ja, det är väldigt bra. Undrar om inte tvn och det hjälper lite för det. Det blir som en sport bara. Jo, tvn tror jag hjälper definitivt för det. Jag kan köpa en till platt tv och sätta upp den någonstans. Du har också nästan full pott på det. Ah. Du har, jävlar vad du har fått bra. Du har server speed på max och din rating är lika bra som min nu för 4,3. What? Ja. Ofta? Jättebra. Jävlar, det fan lönar sig alltså. Jag
kan ju köpa en kinesisk flagga och sätta upp. Det är smart. Vad konstigt, jag råkar sätta den snett och då satte den sig snett. Mm. Hur ska, det ska inte ens gå liksom. De här stolarna ska jag sälja så att de tar jag lägger ut på blocket. På blocket, ja. Ja, de har sådana här stolar jag hade. Nej, inte det bordet. Det bordet är bra. Sell furniture. 7 spänn styck, det är inte så mycket. Men det är gött att få bort dock. Det bordet ska jag slänga. Den behövs. De borden ska jag slänga. Så. Så där. Och nu kan vi... Ja, just det. Den här är betald. Så kan vi slänga de där grejerna. Så. Barista, stop working. Nu ska vi remove den här. Nu blir det nyfiket hur jag gör detta. Måste det typ bli nu att... Pengar rullar in som de ska. Hur ska jag lägga dem därifrån? Cash in, cash out. Jävlar vad de behöver ställa dyra saker nu. Jag önskar att man kunde uppgradera rätterna mer faktiskt. Så att de... Du kan ju installera en sån här chef, eller chef du vet. Chef, alltså. Som har rest jorden runt liksom för att jobba på restauranger. Just det, en sån här masterchef eller vad var det? Ja. En world star chef. Och hur dyrt är inte det? Ja du, det vet jag fan alltså. Jag måste trycka den Asien. Den sa 3, fan vad jobbigt. Ja, den kan vara här. Ja, okej. Okay. Ja. Ska vi då till IKEA här. Jag har ganska mycket cash med att veta vad jag ska göra av nu. Jag är inte riktigt säker på hur jag ska göra här också. Man börjar tjäna riktigt bra alltså. Snart är det ju fan satsa på att köra ett större restaurang igen. Precis, ja. När man börjat få ihop det liksom. Fast det är inte ingen dum idé. Ska vi se, jag ska ha till kök. Purchase. Bra, finish. Finish bra, för jag har worker nämligen en ny. Ja, jag borde dra ut ett steg till. Det har varit jävligt bra, vänta, jag måste göra det. Stop working. Crap. Börja göra någonting. Så. Build. En sån där grej.
Okej. Okay. Ja. Nu har jag anställt en sån. Och det kostar typ ingenting. Nu kan jag låsa upp dishes. Mm. Just det. Min speciella chef, eller chef nu. Mm. Han tillverkar rätter som ingen annan kock kan göra. Och för varje såld rätt då får man en sån här coin, du vet, som är på sidan. En sån på sidan? Ja. Jag vet inte vad man kan göra med dem sen. Det är så att man kan låsa upp fler rätter med dem sen. Hmm. Det kan vara rätt bra att ha och tjäna såna poäng lite i bakgrunden så. Ja, det gör det. Nu kommer det jättemycket folk hit plötsligt. Nice. Den andra Japanese-chefen ska sluta jobba. Jag kom på nya designer att jag vill göra. Skitstörande. Så jag håller bara på att flytta runt hela den. Jag har en sån jättelöjlig ingång till mig nu. Där borde jag typ ha den. Nu går min service speed jättemycket ner. Kanske vi får stanna till waitress. Jag behöver en till chef. Och jag har redan, jag har max nummer av waitresses. Men då kanske man ska installera en ny chef som en amerikansk chef, så kan jag ha det med maten också. Ja. Så vi ser menu. Ja, jag har sagt, nu börjar jag sälja cheeseburger och hotdogs och grejer också. Ja. Det är bra. Ta och levela upp den igen. Sopp, högsta level. Förresten, vad är det man kan göra här? Det finns ju de här stånden här borta. Här kan man ju... Jag vill inte byta restaurang. Nu är jag på IKEA. Helt plötsligt är jag här borta. Ja. Åh, jävlar, det här avsnittet blir aslångt. Okej, okay. Tack så mycket för att ni har kollat. Och så tumma gärna upp om ni gillar det, tumma gärna ner om ni inte gillar det. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, hej då.